hög upp i systemet. Så. Jag heter Vidar Jonsson Wallin och arbetar på Skånes innebandyförbund med talang- och distriktsverksamheten. Min uppgift är att administrera och strukturera verksamheten vad det gäller Skånelagen och talangerna och hela spelutvecklingsmodellen vi har mellan 13- och 17-årsverksamheten. Inför 2014 har vi valt att fokusera på den fysiska statusen som en parameter för att bli uttagen till våra distriktslag. Och det gör vi delvis då för att U19-landslagen har en verksamhet som är, de har en kravbild på sig och vi vill också förbereda våra tjejer och killar på att kunna komma med till ett U19-landslag. Vi vill också tydliggöra hur viktigt det är med den fysiska statusen för att nå framgång och ta steget in i elitverksamheterna. Och vi har även då sett ett samband, ett klart och tydligt samband mellan den fysiska statusen och framgången och resultatet. Vilket vi då inom vår verksamhet också vill uppnå såklart. Jag har stannat också sagt, nej han gjorde ett jättebra SM. Blev han nyheten? Nej, jag tror de flertalet med sitt mest ägning mot vad vi gör faktiskt. Jag tror vi är lite bra. Vår ambition på förbundet gällande Skånsk innebandyns framtida elitsatsning på ungdomssidan. Det är att vi vill få fler spelare som spelar så högt upp som möjligt och framförallt fler spelare som håller på så länge som möjligt. Det är det vi jobbar efter. Vår målsättning med distriktslags-SM är ju självklart att vi ska vinna och ta det här efterlängtade guldet. Sen om det blir på tjejsen eller killsen, det spelar oss mindre roll. Men målsättningen är självklart att vi vill ha guldet, ta hem det till Skåne igen. Sen finns det många andra attribut som är viktiga för oss på vägen och det är ju gemenskapen och tjejerna och killarna får många saker med sig i hela Skånelagsprocessen. Men när vi väl är på SM, då jagar vi guldet.